det är Rickard här igen. Och yes, vi spelar Cube World. Välkomna till Cube World. Så för er som inte vet vad Cube World är, det här är ett nytt spel, ett ganska grymt spel. Många YouTubers spelar det just nu. Och det är just nu i Open Alpha. Du kan köpa det på för 150 spänn på... Jag kommer sätta hemsidan i beskrivningen och det är skapat av Picroma. Bra, spelgen. Så, let's go. Så, vi skapar en ny karaktär. Så, då ser vi här, okej. Okay. Nu är vi en, här har vi liksom olika ras. Så har vi human, elf, dwarf, orc, goblin, lizard, undead, frogman. Och jag har gått igenom de här förut så jag tänker vara en frogman. Och så finns det tjej och kille, jag tänker vara kille. Och så my favorite face. Och så har vi haircut. Ögonen i det här fallet. Haircut 3. Och yes, och vad man gör i Cube World då är att man springer runt och fightas och man kan göra klart quests så man kan hitta byar och man liksom äventyrar och så vidare och hitta bossar och så vidare och man kan få djur och massa sånt, så det är skitkul. Så ska vi ha en klass också. Det kan vara warrior, har vi en sån klubba som börjar med. Det kan vara ranger, det kan vara mage, det kan vara rogue och warrior igen. Jag tänker nog vara mage. Han är cool. Och ska vi döpa honom? Han får heta Paffe. Och create character. Så jag och Erik ska... Eller jag och Erik och Danna, om de klarar det, ska köra en multiplayer-serie. Så vi ses strax när jag är inne på servern. Oho, då är vi tillbaks in-game. Oh yes. Så det här är hur det ser ut in-game. Jag måste bara sänka ljudet för det är jättehögt. Det här är det så kallade... Sound effect. Music volume. Har du din dator på engelska? Ja. Ja, jag med. Okej, så här är vi då i den game. Och vi har Erik med oss här. Där är ja. Erik. Här är Eriks fina gubbe. Han är en rogue. Så, yes. Det här spelet är awesome. Så då ser vi att uppe här uppe så har vi våra, här är jag och jag har mycket XP jag har och hur mycket liv jag har, och så level 1 mage, och här är Erik så mycket HP han har och vad han är för level, och han är level 1 rogue. Och så ser vi här nere, så ser vi mina två attacker, vilket är det här och det här. Och om vi tittar på X kan vi se mina skills. Så jag kan antingen vara Water Mage eller vad säger jag? Fire Mage eller Water Mage. Fire Mages use the force of fire to burn their enemies with dangerous fire spells. Ja. Och sen så Water Mage. Water Mages cast mighty water spells to fight enemies and heal allies. Så jag tänker nu köra Water Mage, så learn. Så nu är jag en Water Mage. Så nu kan jag ha lite olika attacker och så vidare. Men det går vi in på senare när vi levelar upp. Ja, absolut. Så som ni ser, jag har redan dödat någonting. En kråka. Och om vi fortsätter här så ser vi här nere. I den här lilla boxen så har vi en quick item. Som en life potion. Så det är den spånar med 5 life potions. Jag har redan använt 2 för att jag blev dödad av min kråka. Och mitt buggade så jag fick inga alls. Ja, och man kan faktiskt klättra. Man håller in kontroll. Klättra upp vissa saker. Sådär. Och här är en map. Här är som världen. Det är oändlig värld. Och här borta är... Det är typ som en lite Minecraft-aktig stil. Ja, typ. Så är det här svärd. Vilket är en quest. Man kan få massa XP från. Och här är en city. Så vi kanske ska sticka till den först. Och man kan crafta i det här spelet. Så... Nu har vi ingenting vi kan göra någonting med. Nej. Men här kan man prata food och sådana saker. Vilket är nice.
Life potion kan man crafta faktiskt. Men ja, så let's, ska vi ticka till den där villagen? Of course. Hitåt. Oops. Och nu ser vi att jag är water mage, så då skjuter jag vatten. Då kan jag heala Erik. Kan du heala mig fullt eller? Det healar väldigt lite, men jag kan. Okej, det får räcka. Jag tycker. Det är dagliga dos av healing. Och man kan rulla för att man liksom, det är mer dodge. Ifall man blir attackerad kan man dodgea och attackera och dodgea. Fast det är mer för melee killar, typ Erik. Okej. Okay. Banzai! Mitten-knappen, aj. Och då kan jag heala myself. Wow, Rickard, kan du ge mig till healing? Oj, du har inte mycket. Okej, nu. Vänta, vi kan heala tillsammans, kolla. Ja. Yay. Så då kan vi följa den här stigen till stan. Så då gör vi det. I am a frogman, du. I am a frogman, du. Oh, zooma ut. Då är det med att man det går så jäkla långsamt när man, oh, där är några killar, är de för snälla? Det får vi se. Jag älskar! Nej, de är inte snälla. Spring då. Nej, jag tror inte de har sett oss. Så när de har röd healthbar, som ni såg dem där borta, så är de inte snälla. De är elaka och vill döda en. Och ifall de har blå så är de liksom neutrala, så att de kommer inte attackera en om man går nära dem. Men om man själv attackerar dem så kommer de attackera. Och här är villagen. Och här är villagen, ja. Och ifall de har, så att Minecraft-objektet har blå text. Det är svårt att säga. Här till exempel, den här killen. Han har en röd name tag, men det är blått namn. Vilket betyder att han är ganska lätt. Så vi kan attackera honom. Nej, han healar! Ta honom! Yeah, jag fick honom! Okej, så han hade blått namn, vilket betyder att han är ganska dålig. Inte så svår. Och han har blå name tag, så att ifall inte vi attackerar chipet så kommer inte han attackera oss. Och så kan vi inte attackera inom byn mot honom. Men ifall de har orange name tag, då så, typ. Det är några som fightas här borta. Om de har en orange name tag betyder det att de är lite svårare. Eller, ja, lite svårare. Och ifall, vad tror du är, Erik? Här, vänta, det är en kille här borta. Let's take him on. Erik, här borta, hej, ser honom. Okej, awesome. Men så att så här, orange name tag är svårare och så röd name tag är jättesvår. Så man egentligen borde inte ta på. Men ja, så man, som sagt, det är väldigt långsamt att ta sig fram. Men det finns faktiskt en hang glider som man kan köpa för pengar. What the fuck? You can carry more of this item. Vadå, försöker du ta upp pumpor? Ja. Ja, jag kan inte heller ta upp pumpor. Ja. Och donera till Rickard, yay! Ja, jag har en länk i beskrivningen om ni vill donera, för att det behöver inte. Bara för att jag är cool. Nej, men... Eller behöver de? Nej, de behöver inte. Ni behöver donera för att jag prenumererar på mig. Nej. För att ni ska få prenumerera på mig, annars så blockar jag er. Man kan faktiskt skapa en betalkanal, så att ifall man, för att prenumerera måste man betala. Jag vill inte på att skapa så faktiskt. Tycker du? Då kommer du typ inte få några prenumeranter för det. De vill inte betala, så desperat är man inte. Okej, man ska egentligen kunna plocka upp pumpor, men det kan vi inte göra tydligen. För jag vet inte varför. Att det är en bugg i serverfilen. Kanske. Men, yes, jag försöker hitta någon shop, för jag har fått lite pengar. Okay. Jag har 29 koppar. Vart är man det? Om du går på B,
Och så får du upp en sitt inventory. Och så är det längst ner en 0G, 0C. Ja, men vad fan, jag har ingenting. Jag har 29 koppar, så jag ska hitta en shop. Var fan går du, Rickard, hela tiden? Jag letar efter en shop. Okej, här, nej, det är identifier. Jag behöver trade district. Hej, Rickard. Trade district, awesome. Hej. I want a shop. Shop, stopp. Trade district. Här är en potion shop. För att vi kommer behöva... jag ska köpa lite flaskor från honom. I don't like hiking. I prefer riding. Och här ser du wood hang glider. 10 silver. Jag kan köpa en carrot. Sure. Här klickar jag för att köpa. Och då får vi det som ett pet. Så vi kan, ifall vi hittar en kanin, så kan vi ha det som ett husdjur. Men vi köper lite glass flasks. Så det gör vi. För då kan vi göra potions av det. Yeah. Och jag ska klättra upp huset. Och vi ska se här om det finns något mer intressant man kan köpa. Bomb. Fast de är väldigt dåliga för att de typ spränger ingenting. Så att det är inte ett bra köp. Det är inte som hej och TNT och Q. Nej, det är verkligen inte. Eller är det? Nej, du kan köpa ifall du vill, men jag vet hur de är. Jag vet. Okej, talk. Vad säger hey, Luna, human. Okej, så ska vi se här om det finns, kan vi sälja någonting? Gold bracelet. Gold ring. Kan vi klippa den? Åh, nej, vi sålde den. Det vill jag inte göra. Åh, nu är jag klippad den. I don't know. Åh! Okej, det är ett vapen. Wow. Okej, det är ett vapen, så det säljer jag. Så fick vi lite pengar för det. 55 guld har vi nu. Eller koppar. Så finns det någonting vi kan köpa? Nej, inte riktigt än. Vi kan köpa armor. Finns det någonting för mage? Maybe. Nej, det är bara högre level. Det borde finnas en annan shop här också. Adventure district. I want trading district. Ja. Så vad ska vi nu? Jag måste levela upp lite, för att när man är i början så är man jättedålig level och kan knappt skada någonting, så att jag måste levela upp lite. Vart är Rickard? Varje gång man får en ny level, så får man här kan man lära sig en ny skill. Och vart är du, Rickard? Ja. Du ska vara här någonstans. Healar jag själv. Terodara City. Var är du? Erik? Ja, var är du? Jag ser dig, hej. Hej, kolla här. Hej. Ser du mig? Nej. Ja, där. Jag tror jag såg dig. Hallå? Nej. Kolla, jag gör en sån där... Här, hej. Så, Så att ifall ni tycker om den här serien, så säg till mig, för jag tycker att spelet är jättekul. Så, jag gör gärna fler videos på det här. Nu ska jag fylla mina vattenflaskor. Är du säker att du gör fler serier? Åh, jag hittar, kolla, ananaser. Åh nej, kråkor! Det blir säsong... Erik, wow. Kråkor! Skill dem. Det här blir väl säsong 1 eller någonting, ja. Förut så var Ranger ganska bra, men nu har de nerfat Ranger ganska mycket. Så vi ska ha lite pineapples. Där har ni kråkor. Och det här är faktiskt snälla kråkor, för att det finns också elaka kråkor. En positiv sak om ni donerar till Rickard och får honom på Skype. Ja, alltså det finns en länk ifall ni vill göra det, men ni behöver ha. Ett alternativ är att få en... Åh, kolla en orge! En orge, den är röd. Ska vi försöka ta den? Ett alternativ är att få Rickard som jag gjorde när jag fick till folk. Ska vi försöka göra den? Du ser den där. Den där killen, ska vi ta honom, Erik? Var är den då? Den här stora, ser du inte honom? Den här stora klumpen. Okej. Vi gör försök. Okej, jag ställer mig uppe på den här stenen och fightar. För jag är bättre på rain.
Jävlar vad stark han var. Okej, let's go, get out of here. Ja, jag dog. Jag vet. En radishling. Aj. Run. Run. Jag kan stanna där, jag måste komma till dig. Ja, jag dödade honom. Radish nice. Slice. Och om ni undrar som hostar server, jag såg ju det han spikade på server, det är jag. Ja, det är liksom hostar server. Nej, de är inte snälla! Ah, de är inte snälla! Typ de flesta ser det typ såhär typ konstiga typ QL och där är, vad heter det, Pixelmon, det är oftast jag som hostar det. Ja, Erik hostar för att han har en bra router som kan hosta, jag har ingen bra router som kan hosta. Okej, nu ska vi laga lite mat. Egentligen är det inte router som slice betyder allt heller, Rickard. Nej, men dessutom är min dator, mitt internet som inte klarar av riktigt. Nej, alltså din dator ska ju klara det, lätt. Ja, men det är mitt internet som inte klarar, jag har inte fiberhus. Du har också väl boot från början själv? Ja. Oh. Var det någon skillnad när vi tittade Creeperhost? Ja, verkligen. Oh, hej! Köpte du slime direkt eller? Mini slime eller? Nej, jag köpte slime vanlig. Och sen zombie? Ja. Och nu kanske spider? Ja, och men Erik, gör lite pineapple slices. Okej, pineapple slices. Kan vi göra ginseng soup? Nej. Jag kan göra 26 stycken. Nice, jag gjorde 50 tror jag. Jag vet inte. Det är väldigt kul spel. Ja du. Men säg inte det till YouTube. Jag har inte köpt det. Special item. G special item. Okej. Okay. Use select quick item. Jag vet men walk free aim. Control. Control, space jump, skills, crafting, into the normal return. Okej, okay, strange. Ja, jag filmar in i 150 fps, men det gör ingen skillnad. Ah! Jäklar! Dog du? Nej, de skrämde livet ur mig. Nu är jag död. Okej, okay, jag tror jag är såhär. Att jag springer. Vänta, hur bytte jag nu igen? Jag lyckades. Åh oh, nej, det är en till kille. Spike creature! Åh, oh, han är knockad. Yay, han dog. Han droppar svärd. Jag försöker hej dig. Shabby iron longsword. Dika, kan du hjälpa mig Ersel? Vadå? De är inte efter dig. På något sätt lyckades jag byta, vad heter det? Jag lyckades byta quick item. Men jag kommer inte ihåg hur jag gjorde. Ah. Vi hade tänkt att mest andra, men då är han och Stanne och de har till två, då kan han inte joina servern. Nej, exakt. Men det där blir så mycket bakgrundsljud genom att han är där. Hur switchar jag quick item? Fråga inte mig. Åh, oh, skit. Kolla! Jag finner också på att skapa en typ donerarsling, typ donera.mangsida.org eller typ, eller typ hjälp.mangsida.org eller vad som helst. Och en airfry länge till det. Eller typ som X-Wiz har. Okej, nu fattar jag. Okay. Visst, vet du vad X-Wiz är? Ja. Han har typ köpt en typ speciellt att typ donera X-Wiz. Men han är så stor på YouTube så han får väl hjälp. Raccoon! Ta honom. Raccoons, han är röd. Simon Sigge är galen. Simon Sigge är galen. För han ska köpa en laptop för 15k. Ja, du sa det. För att det är vem som gör hjälp. Det. Hjälp! Åh nej, det är en till raccoon! Tvättbjörn!
Skit på dig, tvättbjörn. Åh, oh, då kan jag klättra den här idioten också. Jag vet, alla kan, alla saker kan klättra typ. Kan du upphålla den, för jag måste ta lite... Jag har precis gjort det. Men du kan ju använda din life potion. Ja, just det, du har ingen life potion. De bygger bort. Eller jag har skapat en ny gubbe. Jag använder samma som igår. Okej. Okay. För när jag gjorde det så kraschade mitt fraps och servern och allt skit. Och man kan faktiskt hålla sig i luften och attackera samtidigt. Kolla. Åh nej, vi dog. Inte jag. Dog du inte? Ah, nice. Okej, var är du? Jo, jag dog. Dog du nu? Ja, nu dog. Vi var är du? Hej, hej, hej. Åh, hej Rickard, hej. Okej. Nu vänta, nu ska jag inte med på Skype. Vem var det? Okej, men jag tror faktiskt att vi avslutar första avsnittet här, så tack för att ni har tittat, hoppas vi ses i nästa video, och det gör vi, så bye bye! Ah!